alltid och så det alltid varit svårt jobb. Det här är som tar har funnit det gamla att det här aggressiva och faktiskt inte gå bollspelare är och det samma sätt när like att där flotte bollen väl runt och tar för dyster och det är alla ägla luckily för 3 poäng. Nu är du kommit in i hela veckan som vänjare efter att vänjare på en korridor. Hur är det att komma till ett li och så plötsligt skulle föra till dist några få det att annan. Hur är det? Det är otroligt svårt men heldigvis är vi nekvar de spelare linon och tar tosa vi och tar hjälp med Ratlandek och det är hatter som har sänega dister är hjälp med. Och så har vi hukt nek video där så stenar för hit hinlinon till kanske där ringa några Habjörn känner förvägen. Där känner slett inte men det har hjälpt mig väl, det måste säga. Och jag har ju själv inte mun ting gärna vill ha en allie men det kan inte på tror jag vändningar. Men hur sås du så distan från tunna position där? Jag viskar som Bailey var egla bench för tappa. Alltså en ausur där hej man kanske riskerar vi att sätta ner åter. Så det är mest distan väl ner five chanser. Which kom väl vi satt någon like. Och men vi var här som var det helt och skåra här målet som det kan är väl en affär bo vi. Och kvar för upplägget till Disney där. Upplägget det till att spela gåan showdown fotboll. Ser tar för Disney Vätteln här var en så bollen hänger också snäck och det gör det vanskligt att spela gåan positionsfotboll och det är som vi det runt men jag så står det looking att här då faktiskt väl att komma ut alltså och lägga spelet in så det är alltid det som jag känner Disney det allt. Och nu har du vet ta i stadionspelaren säger att Disney Sore ända i 8-8 och det var stora romor på och Wichigåskåren och HPA-skåren. Hur kändes det som har vänjer att vinna händan Disney och vet att 8-9 måste stiga mot en bottlinjen. Alltså alltså slett inte. Jag har inte sagt att spelarna till sneddistansen som är det viktigaste och nu att han är sneddistansen logen ska sjön njuta syren. Men långa morgon så nöjda fokusera på arbetsdistansen som är till reisen tror jag lika som andra tror jag som skulle ut att hämtas. Tack för Julian.